från Karolinska institutet och Södersjukhuset. En stor applåd för Peter Ueda! Jag ska prata om viktiga delar av en forskares liv, nämligen förhoppningar och besvikelse. Jag är läkare och forskar på en sjukdom som heter multipel skleros. Det är en nervsjukdom som främst drabbar unga kvinnor och som leder till en gradvis försämring av nervsystemet. En del hamnar så småningom i rullstol. Det finns ingen bot för den här sjukdomen. Och förhoppningarna har därför varit att man skulle kunna förhindra den innan den uppstår, men problemet är att vi inte riktigt vet vad den beror på. En tydlig observation är att förekomsten av multipel skleros ökar ju längre bort ifrån ekvatorn man kommer. Och det här har gjort att man misstänkt att det kanske har någonting att göra med vitamin D, solskensvitaminen, som ju bildas i vår hud när vi får sol på oss. Nästa ledtråd kommer från studier som visar att på det norra halvklotet har de som föds på våren en ökad risk för sjukdomen, medan mönstret är det omvända på det södra halvklotet, där ju också årstiderna är omvända. Kan det vara så att de som föds under våren har spenderat större delen av fosterlivet i den mörka vintern, när modern fått lite solljus och lågt vitamin D? Den här hypotesen har varit svår att studera, men vi upptäckte en möjlighet. Vi använder PKU-registret, som är en biobank med torkade blodprov från födseln på alla människor som föds i Sverige. Vi gick ner i den här biobanken och grävde upp prover från över 700 multipel skleros-patienter och ett gäng friska kontrollindivider. Vi klippte ut blodbitar och skickade dem till Australien och vår kollega där som utvecklat metoder för att mäta vitamin D i torkat blod. Efter 2 år var datainsamlingen klar. Viktigt att komma ihåg här är att samband inte nödvändigtvis betyder orsakssamband och att sjukdomar ofta har mer än en orsak. Men om vår hypotes stämde skulle vi troligen se att de sjuka patienterna hade lägre vitamin D vid födseln. Vi var förstås otroligt spända inför dataanalysen. Men om vi pausar där, så har vi allt det som är spännande med forskning. Vi har en tilltalande hypotes som bygger på årtionden av tidigare forskning. Vi har möjligheten att kanske i framtiden kunna bidra till att förhindra en obotlig sjukdom. Och vi har ett internationellt samarbete med entusiastiska kollegor som gör det möjligt för oss att besvara en fråga som aldrig tidigare har besvarats. Det är det här ögonblicket, den här kicken som vi forskare lever för. Men resultaten visade att det fanns ingen samband. Sjukdomen beror troligen på andra saker som vi inte vet om. År av slit bara för dessa resultat. Med den här berättelsen vill jag visa att du som forskare oftast blir besviken. Din entusiasm eller dina förhoppningar för dina hypoteser eller dina metoder spelar ingen roll. Det är en nyanserad och skeptisk bild av verkligheten som du vill åt, och den är oftast inte så elegant, enkel eller praktisk som du hade hoppats. Det är också viktigt att som i vårt fall följa hypoteser som inte visar sig stämma för att kunna gå vidare och hitta det som verkligen spelar roll. Så jakten på nya frågor och nya svar går vidare. Tack. Peter Ueda! Vilken besvikelse! Sablas att ni inte hade rätt i er hypotes. Hur många år av ditt liv lade du på detta? 10% av bandbredden under 2 år ungefär. Så okay. 2,4 månader. Och hur kändes då när det visade sig att er hypotes inte stämde? Jag har ju överlag ganska låga förväntningar på livet, så det var inte så farligt. Okej. Okay. Ja, Peter, det kanske du kan ha nytta av nu när vi ska gå till juryn. Ja. Anja, vi börjar med dig den här gången. Mm. Hur var Peter på scen?
Jag älskar din underfundiga humor som du får fram i flera tillfällen. Och jag tycker att du bygger upp det som en liten pjäs. Väldigt fin dramaturgi i det du berättar. Och, vilket gör det lättförståeligt för mig som är rudis på sånt här. Och vad skulle jag säga mer? Du har ett vackert och tydligt språk och du vågar gå ner i rösten ibland när du ställer en fråga. Det tyckte jag var väldigt fint knep för att fånga er där ute. Att gå ner och säga, kan det vara så att... Och sen när du svarade så lyfter du rösten igen och det var snyggt tyckte jag. Jag tycker att du skulle kunna, om jag får önska något så skulle jag vilja att du vågar betona lite mer. Till exempel på, så hade du en mening på slutet som var år av slit. Då skulle du kunna ha sagt år av slit. För att få alla att känna hur jobbigt det var. Att du väljer ut de där huvudorden. För att få alla här att känna med dig. Mm. Men annars fantastiskt fint. Tack. Tack. Agnes, vad säger du? Ja, det här var ju så nära perfektion man kan komma tycker jag. Då. Hela forskningsprocessen och den här dekonstruktionen av myten om att forskning så ofta leder till så spännande resultat. För oftast är det ju som du berättar att det inte blev som man trodde. Och sen så tycker jag de här bilderna är fantastiska. Jag älskar ju när man ritar egna bilder. Nu vet jag inte om du ritar dem själv med någon kompis. Eller, men alltså enkla bilder. Många tror att det är fint med jättekomplicerad och från, men som man tar från nätet. Men det blir alltid mycket bättre om man ritar själv. För då får man fram precis. Och det var ju en perfekt koppling också mellan ditt prat och bilderna. Jättesnyggt. Patrik, vad säger du? Ja, men jag håller med om att det var nära perfektion. Det var otroligt begripligt. Och man glömmer bort det ibland att förståelse ligger liksom inte bara i om man använder svåra ord eller så där, utan också att kunna och våga bygga upp en historia och lita på att den historien håller. Du gjorde något av det svåraste, nämligen att du hade en disposition som krävde att du gjorde en parentes. Du tog liksom en paus mitt i historien. Och så berättade du, liksom, gick du tillbaka igen och så förklarade du någonting för att vi så ännu tydligare skulle förstå. Och så gick du tillbaka i historien, liksom, du hoppade där. Jag är inte lika duktig på det som ni märker. Jag försökte förklara vad du gjorde. Du gjorde det bra helt enkelt. Fint, då ska ni dela ut poäng. Och det här är ju mycket spännande. Då räknar jag till tre. Ett, två, tre! Oj! Peter och Eda! Oj, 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 oj!